Assalamu alaikum Wa alaikum, salam, rahmatullah. Välkomna till ytterligare ett avsnitt utav Islamologiskt. Alhamdulillah, idag blev det lite av ett bonus avsnitt kan man säga. Helt Vi hade inte riktigt planerat detta här, men det vet man måste hänga med i samhällets vindar som Så man brukar det. säga. Uh, och jag kan väl inleda först ska jag inleda med att säga glöm inte att subscriba, like dela, kommentera våra grejer. Uh, vi ser att ni är mycket aktiva. Alhamdulillah, barakallah, fikum. Fortsätt jättegärna att göra det. Och sen vill jag fortsätta med att säga jag får väl nästan gratulera dig Sidna. Ja, det? Jag har hört ett uttalande att om man, om man lyckas bli ett namn i Sverige, där mm. till och med Public Service försöker göra narr av en, det är ett tecken på att man har lyckats. Ja, så, ja, ja. Så, så grattis! Tack så mycket! <laughs> men vad, vad är det vi pratar om då? Nej men det är väl det här uh, IFS-programmet, mm. invandrare för svenskar. Ja, precis. Som jag faktiskt aldrig har tittat på. Jag har sett det. Yeah. Det har passerat någon sån här kort klipp förbi någon gång i uh, Facebookflödet eller mm. i här sociala medieflödet. flödet. Men jag har aldrig tittat på det. Mm. Men uh, fick veta att uh, mitt namn mm. var med. Att yeah. jag var med i programmet. Yeah. Utan att de informerar mig. Men, uh, yeah. Nej intressant. man behöver inte göra det tydligen. Nej. Nej, precis. Yeah. Och uh, i detta här programmet då, för de som inte känner till det. IFS är ju då ett program uh, där man jag vet inte hur jag ska förklara det, men man gör typ narr utav invandrare känns det som nästan. Eh, och man gör narr utav svenskar lite genom, ass, alltså man, man kommer med påståenden och ja. så har man en panel. Ja. Eh, där du har deltagare som ska tävla genom mm -hmm. att gissa ifall panelens påstående är sant eller falskt. Okay, okay. Så typ något sånt, ja. jag kanske skruvar till det lite men ja, ungefär. Ja. Så då är det helt enkelt uh, hur du är med, det är ja, ju precis. att en deltagare får ett påstående ifrån det. en som sitter i panelen uh, och hon säger då att under hösten 2023 så skrev, nej det är först programledaren som kommer med okay. påståendet, så ja. är det. Och sen programledaren är... Eh, vad heter, eh, han? Ahmed Berhan, ah, heter ja, han? Ahmed Berhan. jag har förstått så är han från Eritrea. Han har eritreansk han bakgrund. Han har muslimsk bakgrund Ja, Han, han uttal, uttalas som en troende muslim. Okej, okay, så pass ja. Det syntes inte igår utifrån Nej, det han sa. Tyvärr så gjorde det faktiskt inte det. För att det, det, vad skämtet var då, det var ja, ju helt ja. enkelt att han säger att under hösten 2023 Malmö-imamen Salahuddin Barakat Han uh, ju, skrev det kan ett... Vi kan väl lyssna till och med? Ska vi inte lyssna på vad han säger? Jo det kan vi säga så att vi inte lägger ord i någons mun. Precis, precis. För det är det lite de gör faktiskt. Äh, inte lite, utan det är <laughs> det de gör. Grovt, ganska uh, grovt. Uh, ja. Ja. Uh, precis. ja men låt oss lyssna på vad de säger. Yeah. Yes under hösten 2023 så väckte imamen från Malmö, Stalahuddin Barakat, mm. stor uppmärksamhet med ett Facebook inlägg. Vad skrev han? Uh, att muslimer hatar bögar. Okay. Oj, oj, oj. Vad kul. Jag måste bara säga en sak. Det här, invandrare är för svenska. Jag vet inte vad det är för syftet med programmet egentligen. Men utifrån det här jag såg i alla fall. Jag fick det här skickat till mig. Och utifrån vad jag såg så var det Ganska, alltså, namnet invandrare för svenska rimmar, det är ganska illa. Alltså, det är liksom att man säljer sig själv nästan, eller säljer yeah. det som är kanske mest heligt för muslimer i alla fall. Nu vet jag inte om de här är muslimer eller inte. Mm. Jag vet att en i panelen är det i alla fall, uttryckligen. Mm. De andra känner jag inte, jag vet inte vem de är. Men eh, man sitter här och gör narr av det mest heliga, det vill säga islam. Eh, och så gör man det. Till en, Till en svensk publik? Till en icke muslimsk publik? Ja, jag, inte, jag, jag såg något klipp ifrån publiken, och mm. den ser blandad ut. Okay. Det ser blandad ut, men Men vilka har, är det som tittar på det? Vilka är det som skrattar? Alltså, är det här I ens kul am. utifrån sekulärt perspektiv? Alltså, jag kan säga så mycket som så, att de som tittar på det här är de som har sjukt torr humor. Okay. För att den är, rakt igenom så är det sjukt torr. Jag, jag, jag såg alltså det här, i alla fall det avsnittet, jag vill inte döma hela, alla skämten och så, men det här var ju, alltså det enda som framstod som ett skämt var de som skämtade. Lite så, ja. Alltså, Yeah. Det var lite så, om man så, säljer sig ganska billigt. Alltså det, det var lite cringe, om jag ska vara ärlig. Yeah. För det första, att komma med en sån här sak, och att vi har eh, i alla fall två uttalade muslimer som är med i detta, varav den ena är en programledare, och sen man deltar i att sitta och skämta om grejer som enligt Islam är självklara, för det första. Precis. Och sen för det andra, lägga upp det som att... Inte bara är de självklara. Alltså att förneka att homosexuella handlingar. Alltså, Exempelvis sex, okay, uh, är en synd, är haram. Mm. Gör att man inte längre är muslim. Detta är vedertaget. Det är som att säga att, nej men att dricka vin är inte haram. Ja, ja, ja. Är du med? Du Det är menar, som att du... man förnekar någonting som är allmänt känt. Det heter bara i islam i och ”ma'alumun mina din alltså något som är nödvändigt känt utav religionen. Men nu pratar du om samkönat intimitet. Precis, ja. samkönad intimitet är haram. Uh, att säga annat är som att säga, nej men gud vet inte. Eller profeten vet inte vad som är haram och inte haram. för det är så allmänt vedertagna saker. Mm. Det är inga liksom mindre detaljer i religionen, utan det är sånt som alla muslimer erkänner. Mm. Där det är ingen meningsskiljaktighet mellan de muslimska rättsskolorna eller inriktningarna whatsoever. Mm. Så att sitta och göra narr av någonting sådant, eh, är inte som vilken mindre detaljfråga som helst, där det kan finnas meningsskiljaktighet och så vidare. Och oavsett vad, att göra narr av religionen, Mm. är värre än att förneka den. Mm. Det är alla men, i Men en stor, överens om. procent, men en stor fråga i det hela var ju, var det det du sa? Det var inte det jag sa! Det var inte ens det jag sa! Det är som är det crazy, alltså nivån är så låg. Mm. Eh, men så att hon säger, ja men han sa i princip att muslimer hatar bögar. Låt, låt mig läsa ditt meddelande, ja. eller ditt låt, inlägg. Låt vad, vad jag sa om vi precis. kollar här. Detta är alltså det omtalade inlägget. Det står, om det är homofobi att anse att HBTQ plus handlingar är syndiga, så är i princip alla muslimer homofober. Lika lite som andra vill bli påtvingade i islamiska värderingar, vill muslimer bli påtvingade varken prideflaggor eller pridevärderingar, PS. Jag gissar på att Anel har en muslimsk moralsyn och därför valde jag att inte bära därför Pridebinden. Jag kan dock ha fel. Så han här är ju då en fotbollsspelare som, som valde att han, inte bära. Ja, han ville inte bära den på grund av sin muslimska identitet. Troligtvis ja. Troligtvis, ja. Eh, men detta är ju precis vad du skrev. Var i den här texten hittar du någonstans alla muslimer hatar bögar? Ingenstans. Ingenstans. Det är, det är så tramsigt. Men vad jag säger... Ska vi stämma dem för förtal? <laughs> de jag, jag tror att de är ett sånt... Eh, cheap, cheap program är tillräckligt straff nu. Men eh, jag, kan, jag kan säga så här. Om du, ta, ta fram det igen så jag har det framför mig. Okay, om det står... Om det är homofobi att anse att hbtq är syndiga, så är i princip alla muslimer homofober. Vad är det jag vill säga? Jo, att muslimer är inte homofober. Mm. Eh, det är inte så att vi Hatar eh, alla eh, som är homosexuella. Eller vi eh, vill skada alla som är homosexuella. Eller att vi vill göra det ena och det andra. Det är inte, det är inte till den eh, nivån. Utan det handlar snarare om att vi ska kunna anse att de handlingarna är fel. Eller de värderingarna de står för är fel. Mm. Och eh, utan att bli eh, stämplade som homofober. Mm. Att anse att något annat är fel är inte nödvändigtvis eh, hat, eller rasism eller liknande. Exakt. Är du med? Om en icke muslim anser att saker i Islam är fel, mm. blir de islamofober? För om så är fallet, så är både Berhan och jag vet, Arhan och jag vet, alla vad de här vad de heter, och Ali och får då blir de islamofober. Exakt. Förstår du vad jag menar? Ja, ja, ja. För att de tycker någonting islamiskt är fel. Mm. Så om vi tycker någon värdering hos någon annan är fel, blir mm. vi då hatare? Blir vi då homofober eller liknande? Så om jag tycker att någonting i judendomen är fel, är jag antisemit? Mm. Nej, det är ingen som skulle påstå något sånt. Om någon tycker att någonting i islam är fel, Så som exempelvis omskärelse av gossebarn. Okej? Okay? Om någon anser att det är fel, någon icke-muslim, blir de islamofober på grund av det? Det är ingen som skulle påstå något sådant. Du vet, narrativet är ju ofta i media att man måste få kritisera. Man Precis. måste få ifrågasätta. Precis. Och det är skillnad att kritisera en handling, kritisera en värdering eller att hota exempelvis en viss person. Eller skicka hat till en viss person. Eller diskriminera en viss person. Eh, och nu diskriminering med visst eh, förbehåll. För att eh, annars kan de komma, jo men då ska ni viga samkönade och så vidare. Ja. Nej men som församling, som vem som helst har ingen plikt i att För viga någon. Är det, är, men, men det är en annan fråga som vi yeah. ta vid ett annat tillfälle. Men är det inte lite det det handlar om? Att, att man har en åsikt, men sen vad man gör med åsikten. För om if I put it like this. Mm. Så vi har här åsikten om att vi anser att homosexualitet, det är fel. Homosexuella handlingar. Så, förlåt, förlåt. Se för homosexuella homosexualitet handlingar. i sig är yeah. en större fråga och vi kan ens diskutera Absolut. vad det är sexualitet Absolut. och så vidare. Men det är handlingen i sig som jag yeah. pratar om. Yeah. Så när var du ute på stan senast och bankade en homosexuell? <laughs> ja hade den dagen. <laughs> det, det. <laughs> alltså det är så löjligt. Det är det det är. Det, så, är. det är så löjligt. Yeah. Men, det visar på men det här, jag, tror att de här faktiskt, jag tror att det är andra som ligger bakom det här. Klart. Jag, jag tror att någon har pushat på dem att få med det här. Mm. För det var inte alls kul. Cool. Så att eh, det måste finnas andra agender av det. Och jag tror det är viktigt, varför vi ens går ut och kommenterar detta. För att det är viktigt att muslimer inser den agenda som finns i public service. Mm. Public service är fake news. Det här är fake news. Mm. För att det är inte vad jag sa. Mm. Det är det första. Eh, för det andra så har de en agenda. Mm. Det är att normalisera icke-muslimska värderingar hos muslimer. Att sekularisera, liberalisera, mm. feminisera, mm. allt möjligt isera muslimer. Mm. De vill påverka dem. Och komedin... Eh, komedin... De här är inte komi komiker, det här är clowner. Alltså ja, är den trans. här Elaf Ali. Var, varför är hon ens med? Är <laughs> det inte ett sånt här program för Kändisar eller ja, semikändisar? Alltså vad är hon känd för? Jag vet inte, B-kändis, c för någonting, jag har ingen aning. Alltså det enda, hon, jag, hon, det hon, hon enda hon jag kunde få fram, har... mm. det är att hon är en av de här uh, hedersförtrycksblattarna. <laughs> ja, du vet sånna som gör en en karriär på ja. jag, jag fick höra, jag vet inte om det stämmer, att hon hade till och med slängt sin fassa under bussen. Och att här, alltså du vet. Jag vet, hon har skrivit en bok, jag tror den kom ut 2021, som heter, eh, eller det är, hon har författ, författat en så kallad bibliografi. Okay, där, okay. Som heter Vem har sagt något om kärlek? Att bryta sig fri från hedersförtryck. Så, i, i, de, hon är ja. väl en hjälte liksom, som talar emot det onda. Och... Ja, ja, precis. Jo men jag fick höra det, att hon, hon, är, hon är en sån här eh, hedersförtryckskarriärist. Men, vad eh, har... Wow. Vad har man producerat då Det finns en del blattar, okej okay, jag kan säga blattar. Ah, jag får inte säga. <här> jag vet inte. <här> det finns en del blattar som, eh, som vissa delar av samhället, bland annat media, pushar fram för mm. att, alltså mm. hjälper fram och mm. så vidare. Eh, för att få fram ett budskap just hos invandrare. Mm. Hos invandrare generellt sett, eller hos muslimer specifikt. Mm. Mm. Eh, men de här åsikterna hålls ju inte bara av muslimer. Exakt. Kring hbtq-frågor. Det är många kristna. Jag såg en kristen politiker, kristdemokrat. Minns inte vad han heter, han är syrian. Mm. Som var väldigt, väldigt hård i de här frågorna. Och väldigt uttalat anti-hbtq, anti-pride och så vidare. Mm. Kristdemokrat. Ingen har varit på honom, vad jag känner till i alla fall, i media och Nej, har så vidare. Jag inte ens vidare. hört om det? Nej, men det finns i alla fall. Och, och jag tror att man är ute efter, där finns agendor som är ute efter att få bort de här idéerna. Men mm. Alhamdullah, som alltså man kunde märka, och jag har fått många samtal efter det här programmet, där Nej. folk är inte bara besvikna förbannade. Yeah. Vad är detta för någonting? Alltså, de här skämmer ut sig själva, de trampar på sin egen yeah. eh, religion. Men, men jag måste nämna, för två grejer dyker upp i mitt huvud. Det första är alltså, han nämner ju ett uttalande sen där han säger Eftersom detta är public service så måste jag bara nämna att alla muslimer är inte homofober. Och sen så går han till attack igen. Bara Elaf och eh, Salahuddin. Vilket är tramsigt. Yeah. Men, jag uppmärksammade där, alltså, han ser inte ut att njuta av att behöva säga de här grejerna. För någonstans, Och jag, och jag såg hon här, andra, eh, Camilla Hamid också, yeah. hon, hon fick ett ansiktsuttryck liksom, där de ser inte bekväma ut. Nå någonstans jag tror, jag tror de fattar att det här är fel. Ja. Men det man inte fattar, när man går in i den här spelplanen, förr eller senare, ja. du kommer hamna i en situation ja. där du behöver kompromissa och normalisera sakta men säkert saker som är rakt av anti-islamiska ja, kan man ja, säga. Ja, ja. Eh. Och det är alltså Någon som Camilla eh, Hamid, som, som vi utgår ifrån, är muslim mm. och uttalad muslim. Borde säga ifrån, mm. åtminstone i efterhand. Nej, men jag står inte för det här. Mm. Alltså, muslimer bör visa ändå att det finns en gräns mm. för hur vi skämtar och vad yeah. vi skämtar om. Och det är där man, man borde kunna sätta den gränsen som muslimsk kändis. Yeah. Och ha lite integritet. Yeah, yeah. Tycker jag. Jo, 100%, om, om, om inte det är någonting som bör respekteras och man kan säga nej. Mm. Alltså det här räcker, det här är en gräns. Mm. Vad, är det, vad finns då? Men vet du vad som då är intressant? Lite senare i, samt, äh, i äh, äh, avsnittet så kommer en annan fråga upp och det handlar någonting om en Allah-ring. Mm. En ring av Allah där någon frågar Va, vad är detta och så vidare. Och så är det då någon icke muslim som kommer med ett påstående och då kommer hon här, Camilla in och stoppar och säger okej okay, men nu ska muslimen tala och tillrättavisar liksom, att det som har blivit sagt innan mm, är fel. Mm, mm. I en sån löjlig icke fråga mm. men när det var liksom en stor grej som är fundamental ja. inom Islam, då bara satt man där tyst och typ gjorde ingenting. Och det, det ser helt så miskin ut mm. du vet. Sån stackare. Jag, jag, hoppas, om, alltså jag hoppas för hennes liksom, eh, andlighet. Att, mm. att man inte gillar något sådant, mm. men att man hamnat i en obekväm sits. Men mm. man borde kunna säga ifrån. Mm. Men den där Ahmed, programledaren, alltså att han, jag vet För inte. det här måste de ha känt till innan. Jag vet inte, Jag vet inte synd, hur, alltså. Alltså, har man känt till det innan dessutom? Det, vi, vi vet inte. Ja. Om det är så att man ja. har känt till det innan, då är, då då är det, är det lite kaos. Om man det inte katastrof. har Allah men, men, men det är också intressant att han säger då i slutet att de enda muslimerna som är homofober det är Elaf och Salahuddin. Men hon här Elaf är ju en självuttalad Icke troende. Ikke ja, jag läste så, Allah ja, ja, ja. Jag, och, om det stämmer. Ja, ja. Men jag har läst att hon har uttalat sig själv, jag är inte troende, jag är inte Muslim ja, ja, basically. Uh, men det, det, det är tramsigt. Och det är alltså, jag, du vet, folk. Det, det är en... en uh, i det som jag fick, vad ska man säga? Det var det här att man satte sig själv, men det är vår känsla såklart, vår mm. upplevelse att religionen för oss är det högsta. Mm. Men det kanske inte är det för andra. Och då mm. är det lätt att trampa på det. Det är lätt att sälja det. och Det är lätt att hi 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 ha ha skratta. Yeah. Men, men trots allt det, vad är det roliga i det? Mm. Alltså jag, jag vet inte om det är en bias för att det är jag som nämns där. Mm. Men eh, sta, alltså jag är ändå någon som gillar stand-up och kan uppskatta det ganska mycket. Ja, yeah, det men, finns några som är riktigt det grymma. Det finns bra stand-up, ja. Utan, utan att, att sälja sig själv. Precis, mm. alltså att ha ändå någon gräns. Men att äh, det ska vara kul, det ska vara en kul mm. poäng. Okej okay, nu sa de, vad var det roliga i att okay, Salahuddin Barakat har sagt någonting homofobiskt? Ha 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 Okej, men det Muslimer hatar bögar, ha ha sen tidigare. då och sen då? Alltså vad är det roliga i det? Nej, det? Alltså den som har skrivit det skämtet måste vara en sopa. Ja, yeah, kan man säga. Men, <laughs> men, men alltså det är väldigt lägligt, för att detta här kommer ju några dagar innan Ramadan. Ja. Och, och även vi kommer att ha ett annat avsnitt som handlar om uppdraggranskning Granskning senaste, senaste program också. Och de här två eh, projekten, eller vad man ska kalla det, mm. släpps precis SVT, är SVT Fake news SVT Men Det jag säger, muslimer bör bojkotta SVT. Jag hoppas att det här programmet leder ytterligare till att tydliggöra det här vi säger om SVT. Det är en agenda. Vi har ju ett annat avsnitt som heter Är SVT och SR Fake News. Om man inte har sett det så kika på det. Ja. Uh, men vi ska inte bli för långdragna idag. Nej. Uh, det var som sagt en liten extra insats När det dyker upp grejer, vi måste toucha dem. Men Ramadan är runt hörnet, så vi kan väl passa på... Vi ska att... faktiskt prata med, uh, ett av programmen i Ramadan kan vi avslöja, uh -huh. är med Diary. Diary? Som också sysslar med komedi. Diary från Halalkomedi. Han sysslar också med komedi. Ja det och vi ska höra med honom, se vad han tycker kanske. Ja, det, hade varit hur, intressant. Liksom, det från en för, komikers sida komedin. Liksom. Ja, för om inte jag är helt ute och cyklar så tror jag att han har blivit erbjuden till att sitta i panelen där, men har tackat nej till det. det hade varit intressant att höra hur man han tänkt. Det hade jag förstått, han är ändå någon med integritet. Ja, han är grym. Ja. På alla sätt och vis. Ja. Cheer eh, vi kan passa på att önska alla en Ramadan Mubarak, den är Ramadan runt hörnet. Eh, må ni träda in i denna månad och erhålla välsignelse så att ni träder ut, den, eh, trä, träder ut ur den ännu lyckligare, starkare, med sinnesro i både hjärta och själ. Inshallah ta Inshallah. Eh, tackar återigen för dagens avsnitt, och glöm inte prenumerera, dela, Lika, kommentera eh, och följ med oss i under ramadan i vårt fullspäckade program I väntan på iftar. där vi har Måndagar, måndagar onsdagar, onsdagar och lördagar. Vi kommer att uppdatera via våra sociala medier, så håll utkik.